Tjena YouTubers! Nu måste vi fan komma någonstans med den här båten. Nu kör vi! Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Jajemäck, nu står vi här. Tänk nu på det här, att det här klippet kommer ut enbart för mina följare som är otåliga och vill att det ska komma ut någonting angående båten. Såna som inte vill lära sig hur man gör utan bara se någon som gör något. För så som jag gör nu ska man absolut inte göra. Jag har världens sämsta förhållande. Trät är fortfarande lite fuktigt inuti. Ytan är torr för jag har värmt den med värmepistol för att få bort all ytfukt. Det är inte spacklat ordentligt så det är mycket luft emellan på sina ställen och sånt här. Ska det absolut inte vara. Det ska vara slätt och fint. Gärna inga, helst inga vassa hörn. Vi pratar glasfiber nu, att vi ska glasfibra och sånt. Inga vassa hörn, för där smiter plasten eller glasfibern runt så dumt. Och det ska vara torrt ute. Det regnar, vi står i ett partytält. Det ska i alla fall vara minst 15 grader. Gärna rumstemperatur. Jag har 7 grader eller någonting. Alltingen bara säger, ge fan i det här istället. Men jag måste göra någonting. Och det någonting vi ska göra är att... Men innan vi går vidare så måste jag bara verkligen, verkligen tacka alla som har blivit medlemmar. Stödmedlemmar, exklusiva medlemmar. Alla jag har rabblat upp innan. Återigen, tusen, tusen, tusen tack. Och sen så kom det några på senaste livesändningen jag hade för någon lördag sen. Urban Nyström. Kites 76 eller Kites 76. Nyström, know who you are. Och sen för ett par dagar sen bara så kom Henrik Torstensson från ingenstans och bara blev medlem. Alltså, man behöver inte, men det hjälper så fruktansvärt mycket. Och jag är så enormt tacksam för att ni vill bidra med någonting. Skicka pengar till en jävla luffare i Oskarshamn. Men tusen tack. Nu fortsätter vi med det vi skulle göra. Glasfibra. Jag ska inte säga vi, för jag ska inte blanda in er i det här missödet. Men man måste göra lite fel ibland. Annars så... Man måste bygga upp en bank, brukar jag tänka. Att... Med misstag, saker man ångrar, så att man har saker att berätta för sina barnbarn när de kommer att hälsa på en på ålderdomshemmet vid jul. Gör man inga fel har man inte levt. Även att man vet att man gör fel. Fan vad dumt det här känns. Men vi ska glasfibra. Jag har spacklat alla skarvar. Ni ser här är en skarv till exempel. Sen så ska jag lägga glasfibermattan nu som går upp. Ni ser inte under här. Men den här skivan, kastdäcket, den går ju bara rakt emot båtkanten. Men jag ska ju plasta upp på den kanten lite grann också. Så att jag verkligen svetsar ihop kastdäcket med båten. Vi kan ju gå igenom lite grejer som man behöver. Jag har plastat några gånger så jag vet hur jag vill jobba. Men inte hur man ska jobba. Vi behöver polyester och härdare. En jobbig jävla smörja som är askladdig och alltid härdar lite för fort. Förhoppningsvis inte idag eftersom jag har 7 grader ute. Men här har vi då 2% blandning av härdare med polyester. Heter det polyester? Ja, det gör det. Det heter polyester. Det ska vi blanda lite åt gången. I rumstemperatur så stelnar det här på typ en halvtimme. Det är jävligt jobbigt att arbeta med redan efter en kvart. Av min erfarenhet. Stämmer säkert inte. Men så har det hänt mig. Så vi blandar lite åt gången och flera gånger istället. Så har vi en våg för att kunna köra ungefär exakt som det ska vara. Och så ska vi ha någonting att blanda i. Jag kör en sån här just nu. Eftersom jag kommer smeta på det här geggskiten med en roller. Och sen på med glasfiberväv.
En stor jävla rulle. Jag skulle haft ett annat projekt egentligen som aldrig blev av. Det är 10 meter. Köpt på Biltema. Glasfibermatta. Inte 10 meter, 10 kvadratmeter. 450 gram per kvadrat. En aluminiumroller kunde jag ju packat upp så att ni får se det. Väck! Aluminiumroller. Den är så här. Splinesad är det man säger. Så här rugglig och i aluminium. Så man pressar ut bubblorna. Och det är väldigt lite yta som träffar glasfibern. Så man sliter inte upp glasfibern efter rullen. Så här. När den rullar över så sliter den inte upp glasfibermattan som den har rullat över. För att det här är så sjukt kladdigt det här skiten. Det kanske inte stämmer det jag sa ens. Ett par pinnar och blanda runt det här gojset med. Det går att använda samma pinne flera gånger. Gummihandskar. Inte vanliga bomullshandskar eller något sånt där skit för att det går igenom. Och det är så jävla kladdigt. Hur mycket man än tänker att jag ska ju bara jobba med rollen så här. Sen ska jag bara ta lite matta och lägga. Sen ska jag ta den här rollen och dona. Du blir alltid askladdig och det sticker upp glasfibertrådar överallt. Världens jobbigaste. Egentligen så tror jag att det är färdigtjafsat. Jag ska plasta som sagt kastdäcket upp emot här. Jag ska plasta de här lustiga grejerna som ni inte ser nu. Som jag gjorde på sidan. De här träskivorna. De ska jag plasta upp. Och få i ordentligt här. Ingenting är efter regelboken. Men jag tänker att vi bara kör. Så det händer något. Det blir en snabbspolning nu när jag blandar. Och så kommer jag riva av. Jag kommer öppna rullen med glasfiber. Och riva av några bitar. Så att jag har lite smalare bitar att jobba med här längs kanten. Mest för bekvämligheten. Och sen kan jag ju täcka med lite större bitar. Men jag vill inte ha ner det i hålen för luckorna här. För då kommer jag bara få problem. För att om den blir lite rund. Då kommer jag få problem att göra ett lock som passar i där. Så jag kommer bara gå emot. Jag har sagt färdigtjafsat redan. Så är det. Nu är det färdigtjafsat. Nu dyker vi in i det här skiten. Jag så mycket att det här var sista gången i mitt liv jag använde glasfiber. Ingenting går enligt plan och efter noggrant övervägande och lång tids funderande så har jag nu bestämt att det är inte så jävla noga med det här med glasfiber. För att dels för att jag skiter lite i vilket och dels för att jag tänker ju plasta på mattan. Mattan sen som jag ska köpa kommer jag lägga på plats, skära så att den kommer under överallt och så att man inte ser något fult. Och skära till den. Sen kommer jag göra polyester och blanda det och pensla på och slicka på mattan. Så att den sitter fast. För jag har beställt sån här matta nu utan massa jävla piggar under. Utan den är slät och då kommer jag kunna limma fast den med polyester. Och egentligen jag skiter i vilket. Alla överdrivna grejer jag gör jag egentligen för att ha någonting att lägga upp på YouTube. Jag är nöjd som det är. Jag kan åka ut och fiska med den så som den ser ut nu.
skiter lite i vilket. Det jag kommer lägga tid på, det är att göra rätt när jag ska, kanske inte just skruva fast elmotorn och ekolod och sånt, men när jag ska starta det första gångerna och kalibrera det och lära mig hur det funkar, det kommer jag vara noga med. Men det här, det blev pannkaka. Ja, det blev, på kastdäcket blev det glasfiber runt om hela vägen. På de här grejerna jag byggde, där blev det glasfiber lite hafsigt. Och sen penslade jag bara på polyester jag hade kvar, penslade jag på skivorna. Så det får duga. Jag får be så hemskt mycket om ursäkt för att ni slösade tid på att titta på det här. För här lärde ni er ingenting än, men nu har ni fått en uppdatering i vad som kommer hända. Mattan är beställd, den kommer nästa vecka. Jag ska iväg lite den helgen så vi får se ifall jag hinner sula på den. Men det är inte alls omöjligt. Har jag bara fått på mattan och det sen. Sen ska det på i med stolar, ekolod och såna där saker. Då är det liksom bara det roliga, finkrussiduliga kvar. Det här blir lite som det blir. Tyvärr. Men tack för att ni står ut. Jag har gått lång tid mellan klippen nu. Och jag ber om ursäkt. Men det blir så ibland. Ni får ha det skitbra. Det är ert fel att jag svär över det här. Nej, det är kul att försöka också. Men när det är så här stora och knöliga grejer, så ska man nog planera det lite bättre och göra grundjobbet lite bättre. När det handlar om att lägga en glasfiberbit över en träskiva så är det ingen fara. Men när det blir så här mäckigt och knöligt och hörn och jävligt så skiter jag i det. Ha det riktigt gott. Tjena!